Jag vill bli en pappa. Jag blir stor. Under ditt barns vakna tid delar vi på ansvaret. Ungefär halva tiden är det vi lärare som har ansvaret. Vi ger kunskap och verktyg för att ditt barn ska bli en förebild. Vi gör allt för din unge. Därefter tar ni vid. Tillsammans ger vi ditt barn förutsättningar att nå sin största dröm.